Nu fortsätter Industrihistoriska föreningen sin dokumentationsserie. Jag heter Hans Stackegård och ska sparka igång det här avsnittet. De tidigare avsnitten var intervjun av ICA-chefen Nils-Erik Wirsell. Och sedan så var vi på ångkraftverket i Västerås och det var Åke von Sydow som drog oss runt där. Nu ska vi gå över till intervjuoffren som är Knut Sundqvist och Erland Tenert. Och jag känner dem egentligen som envetna eller inbitna 24 timmars seglare. Men det måste ju finnas någonting mera. Vad var era uppgifter på ASEA Atom från början och framåt? Knut? Ja, jag är inte bara seglare utan jag började i Västerås 57 då på kärnkraft eller atomkraft som det hette då. Och då var jag nummer 25 i en avdelning som växte raskt och så småningom kom över 1000. Det var då värmeteknik och konstruktion, men så småningom eftersom vi råkade sälja en hel anläggning med hus och allting så blev det hus och alla möjliga grejer. Men jag skulle vilja backa då till tidigt 50-tal, för kärnkraftens historia är en del utav Västerås historia, och då får man ta till namnet Ragnar Liljeblad som har en välkänd profil som direktör i ASEA. Han var då pensionär och han gjorde då en egen bränsleutredning 51 och kom fram till att med en industriell utveckling i Sverige så skulle vi komma i ett väldigt oljeberoende framöver. Då borde vi skaffa en annan energikälla och det var atomkraften tänkte, det var så man kallade det då. Så for han till USA på studiebesök och när han kom hem så skrev han en rekommendation till ASEA:s styrelse. Och 1954, då fattade ASEA:s styrelse ett beslut som är historiskt och som är grunden till vår verksamhet senare. Och den sa, det beslutet sa att inleda samarbete med AB Atomenergi och Kungliga Vattenfallsstyrelsen i syfte att ta ett första atomkraftverk i drift 1964. Det gjorde man också, det var Ågesta. Det var ett historiskt beslut. Sen gjordes det en statlig utredning 54, en bränsleutredning, och de kom till samma resultat som Liljeblad, och så beslöt riksdagen 56 följande att starta ett kraftfullt utvecklingsarbete av atomkraft. Detta ska närmast inrikta sig på reaktorer med naturligt uran och tungt vatten. Med eller utan elgenerering och även stora elkraftverk. Det var den svenska linjen som man då etablerade. Bakgrunden till det var att 1953 då höll Eisenhower ett tal i FN som hette Atoms for Peace. Atomer för fred. Och han lovade då att man skulle frisläppa teoretiska underlaget för atomkraft, kärnkraft. Men han släppte inte, de släppte inte anrikning, anrikat uran. Ja, det var eftersom kalla kriget pågick för fullt. Och då var vi i västvärlden utanför USA och Sovjet hänvisade till antingen uran och tungt vatten, naturligt uran och tungt vatten, eller naturligt uran och grafit. Och engelsmän och fransmän de använde grafit medan vi och tyskarna gick på tungvattenlinjen. Så var, och sen att det fanns en bilinje då inom svensk politik, inom socialdemokratiska partiet att skaffa sig kärnvapen. Och det var en stor osämja och strid inom partiet och höll på ända till 68-69 när man slutligen avfärdade tungvattenkonceptet för kärnvapen. Jag har ställt frågan till Knut vad han började med förutom 24 timmars segling. Jag ställer samma fråga till Erland Tenerts. Vad var din uppgift? Hur började det med dig för kärnkraften? Jo, jag kom ju hit då och jag är fysiker. Så när var det? Det var i årsskiftet 57-58, i början på 58.
Knut han var här då, han var några lite tidigare. Och, men då 57-58, eller 58 var det, början på 58 kom jag hit. Och då var det fysiken, fysik som jag stod, som jag jobbade med. Och det blev då reaktorfysik, det var ju rätt intressant. Den tiden hade vi ju inte datorer, utan vi hade såna små facitkalkylatorer som vi räknade på. Så vi hade en stab av folk som satt och räknade på detta. Och då var det ju mycket intressant, för det här var ju väldigt nytt och vi hade liksom ingenting att gå på. Det var inte publicerat så mycket på den tiden. Dessutom hade vi ju tungvatten. Och det där var väldigt väsentligt. Tungvatten och natururan. För när man har natururan, det är anrikning 0,7%. Då måste man titta på varenda neutron. Man måste följa neutronklyvning och verkligen tänka igenom det fysikaliska förloppet. Och i Studsvik, så vi hade ett mycket samarbete då med Studsvik. Studsvik fysiker, där vi dels gjorde experiment och sen var det också teoretiska former. Där Bengt Pershagen just gjort en stor insats. Och Ingvar Karlvik som var från Västerås, men han dog. Och, men detta hade vi sen en väldigt stor nytta av. När vi sen kom och konkurrerade med amerikanerna, General Electric, Westinghouse, hade Chalmers och så vidare, så hade de anrikat uran. Så de bara vred på anriknings. Fick de brist på neutroner, höjde de anrikningen lite grann, så fick de mer neutroner. Och därför var de inte behov att sådär i detalj lära sig fysiken bakom det hela. Det hade vi en väldigt stor nytta av när vi gick över på lättvatten. För då gjorde vi nya konstruktioner som slog igenom väldigt starkt ute i världen, det Sveabränslet och så vidare. Utan det var fysiken som dominerade. Så att jag gick från början var det grundläggande fysik och sen blev det då olika stadier. Sen blev jag, när jag slutade så var det ju bränslefabriken och då var jag ju divisionschef och hade både marknadsföring och hela det köret och tillverkning. Så jag gick från forskning fram till full kommersialitet. Och det var ju mycket intressant. Om vi håller oss i ursprungs- eller startstadiet här, så vet jag, Erland, att miljön, det jungfruliga där, det kan man illustrera med såna här anekdoter. Och vi hade ju en färgstark forskningschef, skulle man väl idag kalla det. Och det är Ragnar Liljeblad. Din dialog med, om man nu hade en sån med Ragnar Liljeblad, det skulle jag vilja att eftervärlden får höra lite grann om. Jag var nyutbildad, vad du tänkte min första presentation för honom. Jag var nyanställd här, ung och grön. Och så kommer Ragnar Liljeblad in, smäller upp dörren, fyller hela porten, för han var ju 2 meters man. Och tittade på mig och så sträckte han fram handen och sa: du, jag ska be att få lägga bort titlarna med dig, för förr eller senare måste jag skälla ut dig. Och då är det ett elände att behöva använda titlar. Ragnar heter jag. Och jag sträckte upp handen försiktigt och sa: Erland heter jag. Men han var färgstark. Då finns också en annan historia, jag vet inte om det var den kanske du tänkte på. Då hade jag varit anställd kanske några månader, så ringde telefonen och då var det Ragnar. De sa: du, jag har en reaktor här. Jaha. Nu byter jag varje uranatom mot en plutoniumatom. Vad händer? Hoppsan, tänkte jag. Det var 8 på morgonen. Hoppsan, tänkte jag. Ja, du, så är det vet jag inte. Nej, men du kan tänka på saken till 11. Och jag sammankallade allt vad vi hade i fysiker och vi satt och grubblade. Och 11:15 kom beslutet att jag skulle ringa Ragnar och säga att vi vet inte vad som händer. Så jag tog telefonen lite darrande och slog hans nummer och sa: jo, hej du, det är Erland. Det var angående din fråga. Den är redan löst, sa. Och så la han på dyren. Och jag drog en lättare en suck. Nej, han var mycket färgstark och mycket trevlig att ha att göra med. Om vi pratar lite mer om Ragnar Liljeblad, så är han något av ett kondensat av teknisk ledare, därför att
i helt andra änden utav ASEAs utveckling så var han ju den konstgjorda, den syntetiska diamantens fader. Och det är ju liksom inte samma sak som kärnkraftteknik. Nu talar vi alltså om det utvecklingsskede där man började tänka sig möjligheten av kärnkraft. Och det var alltså ett statligt intresse, det var ett statligt engagemang. Hur samarbetade ni med atomenergi? Ja, det var egentligen det var tre stora aktörer. Mm. Det var två statliga, Atomenergi som låg under ett departement och så Kungliga Vattenfallsstyrelsen som låg under ett annat departement. Och de här hade ju statens pengar men var konkurrenter sinsemellan. Och så var vi de tredje, ASEA, som var den privata sidan. I övrigt privat sidan var inte särskilt intresserad vid det tillfället. Det blir lite senare. Men ASEA och Vattenfall hade ju utvecklat högspänd el och så vidare i många år. Så det var väl etablerat. Så när det då kom till första reaktorprojekten, då fanns det två linjer. Dels atomenergis som hette då första värmereaktorn skulle heta R3 och första elproducerande skulle heta R4. Medan Vattenfall hade mera poetiska namn. Adam var den första värmereaktorn och Eva var den första elproducerande. Och vi fick då konstruktionsuppdrag från 57 till 58 att på, konstruera Adam som skulle ligga ute i Hamre. Och där finns en trevlig anekdot. När då det blev känt så blev någon villaägare där så upprörd och rädd för att tomtvärdet skulle gå ner så han skyndade sig och sålde detta. Nu hände sig följande att året efter så kom de här statssekreterarna i de här båda departementen. Ja, det skulle gå mycket statliga pengar om det rann genom två kanaler. Vi slår ihop dem istället, föreslog han på en lunch och så blev det. Och då blev det R3 Adam och R4 Eva. Så Adam kom aldrig att byggas i Västerås. Och då protesterade den här villaägaren hos Vattenfall och begärde skadestånd. Men det fick han ju naturligtvis titta i månen efter. Men så kan det gå när man är för rask på vissa saker. Anser ni att det samarbetet var värdefullt i den stora sväng som sen kom till lättvatten? Ja, det vill jag säga. Alltså, när det gäller tungvatten, alltså, i Studsvik, där hade vi forskningsreaktorerna. Och atomenergi drev ju forskningsreaktorerna, vi hade personal där nere och vi samarbetade med dem. Så att under tungvattenperioden, då hade de en stor betydelse och vi hade mycket samarbete med dem. Sedan när vi gick över på lättvatten, då inträffade ju det att de erkände ju aldrig lättvatten på något konstigt sätt. Utan då gick vi helt oberoende av varandra. Vi fortsatte med lättvattenreaktorer och hela fysikhistorien och så vidare. Men under tungvattenperioden, då hade Studsvik en stor betydelse. Det fanns ju en annan aspekt, förutom att det var en utveckling av beräkningsmetoder och konstruktioner så var det en utbildning av en ingenjörsstab i de tre stora företagen. Utan vars hjälp man inte kan gå fram och utveckla en så stor ny teknik. Det här, vi börjar ju faktiskt med så tomma händer om man får uttrycka det som i klassisk manér. Jag tror att vad Knut säger här är någonting som generellt den som står utanför inte inser. Och det är att det är även för ingenjörerna så är det en stor och lång utvecklingsprocess att bli professionell och ta ansvaret för kommersiella anläggningar. Om det sen börjar med Erlands letande efter neutroner, då inser man att det är en lång väg att gå. Och det är då den här basen av tillgången till kvalificerade men även engagerade tekniker som är så ytterligt viktig. Thank you.
har nu kommit till ansvarsfasen. Och den inledande frågan från mig där är, när jag då i parallell på transmission som asiat följde vad som hände på kärnkraftssidan, så blev man nästan överkritisk där, därför att man helt abrupt gick från tungvatten till lättvatten. Och detta, vad jag förstår, var en mycket snabb och mycket drastisk beslutsprocess som inbegrep, det är fel att säga inbegrep, som leddes av Curt Nicolin. Kan ni säga någonting om hur ni upplevde den processen? Var ni beredda? Manipulerade ni Curt Nicolin? Nej, eller var det en skräck och en risk? Nej, vi hade precis samma åsikt som honom. Vi hade kommit till att fortsätta med tungvatten. Vi hade ju först tryckvatten på tungvatten. Och sen märkte vi att ekonomin går inte här. Och så gjorde det inte kokare. Så gick inte det. Och så gjorde vi överhettning. Och ändå blev ekonomin kass. Och sen kom möjligheten med anrikning. Och anrikade vi. Då kunde vi ha lättvatten. Och lättvatten, alltså en liter tungvatten kostade lika mycket som en flaska whisky. Som en parfym var det. Ja, det var det dyraste du kunde hitta i flaskor. Det var det dyraste du kunde hitta i flaskor. Och vi hade, om jag kommer ihåg, var det 130 ton vi hade i Marviken och sådant. Och sen, och då ersatte vi det med lättvatten. Men då måste vi anrika. För lättvatten absorberar neutroner. Och därför måste vi ha mer produktion av neutroner. Då måste vi anrika bränslet. Och då anrikar vi det från 0,7 och höjden mot 2-3% ungefär. Då fick vi ekonomi på det. Det fanns en annan aspekt också, och det var ju marknaden. Vi var ju ute för, inte bara för att bygga ett par reaktorer. Vi skulle ju producera fler reaktorer och sälja dem. Och vi visste ju att privata sidan, privata kraftverkssidan, ville inte ha tungvatten. De var hela tiden inställda på lättvatten. Vattenfall var ju tvungna eftersom svenska linjen var ju statlig. Men de lutade ju mer och mer över på lättvatten när de såg att vart ekonomin tog vägen. En tungvattenreaktor blir minst 15% dyrare. Och vem vill betala de 15%? Det är ungefär som när man köper en soffa eller en tv. Får jag någonting för 15% billigare så köper jag det. Det är härligt att höra djup. Teknikerna säger att vi var styrda av vår kunskap om ekonomi. Ja. En sak är att man är medveten om det, men att det var er kunskap om ekonomi som styrde. Ja. Och det tror jag var ytterligt viktigt. Med andra ord, genom hela Asea-Atom så hade man känslan för att vara kommersiell. Det var också en annan sak där, att med tungvatten, med atomenergi, aktiebolaget Atomenergi, drev ju hårt tungvattenlinjen. Och så vi hade kommit till strid med dem. Men det var ju en sak att vi upptäckte, det kom till det, att en tungvattenreaktor, den är inte stabil. Ja. Utan den måste styras utav reglersystem. Mm. Och då fick vi till svaret att en cykel är också instabil när man cyklar. Det går mycket bra att cykla. Men föraren är stabil. Om föraren är stabil, ja. Men vi var utav den absoluta åsikten att det... Att man kan, en reaktor ska vara så funtad att den är självreglerande. Tappar man kontrollen ska den dö av sig själv. Det vill säga att den ska ha en negativ power-koefficient. Och det här kunde vi åstadkomma i lättvatten, men det kunde vi inte göra i tungvatten. Därför var vi klart motståndare till svenska tungvattenlinjen. Och det var en av orsakerna. En pointer. 1960 gjorde Kåre Hannes och jag en utredning på 5 olika reaktoralternativ. Lättvatten, tungvatten, gaskyl och ett par varianter. Så vi hade 5 stycken. Både teknik och ekonomi. Och vi kom ju fram till entydigt att en lättvattenreaktor var billigare. Och nu fanns då anrikat uran att köpa. Nu var det frisläppt. Så det öppnade ju en dörr ut då till verkligheten. Och vi visste då att Vattenfall var ju på väg att kliva av Marviken. De klev ju av reaktorsidan och sa vi tar bara den konventionella delen. Och då satt Atomenergi med Svarte Petter. Vi var då huvudleverantör, men vi friskrev oss ju från ansvaret. För vi fick ju inte, när vi ville då ändra på konstruktionerna, då sa Atomenergi, det är vi som bestämmer för det är vi som har pengarna. Okej,
Då får ni betala, men vi kommer aldrig att använda den konstruktionen. Det fanns sådana exempel. Är ni verkligen så envetna? Ja, det är vi. Och ändå så upplevde jag att det var den privata kraftindustrin som pushade eller gav inträdesbiljetten till lättvatten. Vem var det som var drivande på den sidan för oss? Innan vi kommer till Oskarshamn, vi startade i all hemlighet en lättvattenstudie på en liten 60 megawatt. Och den hade då tecknat med Lillklas. Vi jobbade ju då under den svenska linjens, och vi var huvudleverantör till både Ågesta och Marviken. Så det var ju att svära i kyrkan, så det gällde att svära lite tystlåtet då. Mm. Och sen tittade vi på en som var 150 megawatt, och den hette naturligtvis då Storklas. Men OKG, eller de privata kraftföretagen, det hette AKK då, de kände ju till detta. Och 63 så började de ju vara intresserade och började gå fram mot en reaktor. Och då ville de veta utav oss, och vi tittade då på vad var break-even. Hur stor måste en reaktor bli för att den ska vara ekonomisk? Och vi kom fram då till 300 megawatt elektriskt. Och då sa Nick, det var han som styrde och ställde då. Då tar vi 400 och så är vi säkra på att det fungerar, att det räcker. Att det blir ekonomi. För att det blir alltid dyrare än vad man gör i en första gång. Ja. Och sen då på hösten, sen var det då frågan, skulle vi ha licens eller ej? Alla andra hade ju licens. Och vi förde då, eller ASEA förde, och jag var själv med över en resa till San Jose som det heter, och talade med GE. Men det ledde till att Nick föreslog till styrelsen att ASEA skulle göra som vanligt, utveckla själva, inte köpa licens. Och så blev det. Mm. Och då tyckte ju våra kompisar i branschen, atomenergi, sig att nu, vi trodde ju att ni var galna, men nu vet vi att det är så. Kommer du ihåg vad Nicks motivering var för att vi inte ska ha licens? Ja. Han sa att om vi tar licens, så fort ni får ett problem så tar ni telefonen och ringer till Amerika och frågar. Men om ni inte har licens, då är ni tvingade att tänka själv. Och då finns en förutsättning för fortsättning i det hela. Ja, vår syn på saken, ska man bara sitta och översätta tum till millimeter, då vill inte jag vara med. Då går jag till någon annan bransch. Men det var alltså Nicks motivering. Kan ni tänka er att en ledare, även om det är en stor ledare, gör det resonemang och gör det rätt? Du, jag har faktiskt, vänta ska du höra, jag har faktiskt frågat Pösse Badevik om detta. Det finns i en bok som står så här. Alltså, jag var på resa i Paris och satt med honom och vi satt åt kvällsmat. Och så sa jag till honom, hörde Pösse, om du hade varit vd 1964-65 på ASEA, hade du tagit Oskarshamnsorden, O1-an? Aldrig i livet. Och var det en dålig affär? Det var en strålande affär. Men varför hade du inte tagit den? Jo, sa han, därför jag är inte tekniker. Jag kan inte bedöma det själv. Jag måste lita på mina underordnade. Mm. Medan Kurt Nicolin, han kunde bedöma det. Olle Jemstedt på kundsidan, han var också tekniker. Mm. Så de kunde skapa sig själv en bild utav riskerna och sådana. De kunde diskutera tekniska termer. Och det här var, jag citerar Pösse Badevik. Och då sa Pösse Badevik, och den risken skulle jag aldrig våga ta. Att vara helt beroende av mina underställda. Jag hävdar nog att även andra tekniker skulle, de flesta tekniker skulle inte i den positionen ha vågat gå fram så hårt. Det var då när vi tecknade kontrakt på turnkey, den största åren hittills i ASEAs historia.
på en reaktor som var den största lättvattenreaktorn i Europa av ett gäng som inte hade gjort en enda reaktor. Vi hade inte startat en enda reaktor. Ågesta, men det var ju en vattenvärmare jämfört med en el. Mm. Det är att jämföra en moped med en racerbil. Och jag skulle ju säga att detta är något av den 50, 60, 70-talets signum för ASEA. Starka ledare och i dagens riskkalkyler stora risktagare. Vi hade en likadan på högspänd likström där en god ledare som Percy Barnevik med alla fina ekonomiska kalkyler hade kommit till den riktiga slutsatsen att detta ska vi inte göra. Men man måste för att komma fram och bli ledare så måste man ta dessa risker som man då måste också ha grepp om vad de innebär. Vi som har gått i Nicks skola, han lärde oss ju det. I en liten nation måste man vara beredd att ta stora språng. För att vi får inte hålla på för länge. Då går tiden ifrån och då kör konkurrenterna förbi oss. Och man kommer inte över en avgrund med två raska språng. Man måste ta jättesprång. Det var vad vi gjorde. Ja, just det. Och landade med på fötterna. Men man undrar hur de skulle göra idag. Det har jag ofta funderat. Det skulle inte bli någonting av. Nej, men skulle de våga idag? Jag tror inte det. Ja, där är vi verkligen i en stor och lite melankolisk slutreplik på ansvarsfasen. Nu har vi redan pratat en del om konstruktionsfasen. Är det någonting som ni skulle vilja se som en röd tråd igenom detta att komma från, om vi säger Nix Go, till en färdig konstruktion, det vill säga när man passerade kritisk igångsättning på Oskarshamn 1. Jag tror man ska ta först det att när vi då började göra konstruktionen för Oskarshamn, vi hade ju då, det fanns ju inga säkerhetsbestämmelser, ingenting. Det var sunt ingenjörstänkande. Vi hade under tungvattenperioden redan 58 hittat på en kriterium som sen kommer att bilda rättesnöre, men det accepteras inte i USA förrän på 70-talet. Det var något inventet där. Det var vi som uppfann, inte dem. Och det var 30-minuters-regeln som ju säger att varje åtgärd som måste göras för att begränsa en utsläpp av radioaktivitet ska automatiskt införas. Så att man inte hänger på att operatören gör rätt val i sekund- eller minutskala. Han ska ha 30 minuter på sig att fundera vad han skulle kunna göra utöver det automatiken gör. Men tänk... Och det lägger bördan på konstruktörerna. Ja. Ja, det finns en annan episod som belyser det här också. När vi då hade offererat Oskar 1 400 megawatt och så blir det kontraktförhandlingar. Då säger OKG som det då hette, och det var då Sydkraft och Stora och Stockholms elverk och hela en förhandlingsdelegation på fyra. Då säger de, vi vill ha tillgänglighetsgarantier. ASEA hade väl inte sålt en enda pryl med tillgänglighetsgarantier. Det var inte vanligt i industrin. Leveranstidsgarantier med stora böter, effektsgaranti och tillgänglighetsgaranti. Och då funderar vi, och då säger Nick, ja men vi skulle kunna klara det och klämma ut 10% extra effekt. Alltså 440 istället för 400. Så skulle vi kunna erbjuda det som mot
att om vi klämmer ut 40 megawatt extra, ska vi ha bonus för det. Och vi visste ju, vi hade ju gjort medveten konservativ design eftersom vi inte hade gjort någon reaktor förut och inte hade kört igång något. Så vi visste inte riktigt var vi satt exakt. Så vi sa det, det verkar vara en hyfsad extra satsning ovanpå grundsatsningen. Så att vi sa, okej, det tror vi på. Så då gick vi och fick det. Och det var ju bra, för vi fick ju en... Reaktortanken blev ju försenad. Vid den tillfället så var det ju en väldig drive inom kärnkraftindustrin. Så alla tanktillverkare hade förseningar ett eller två år. Och vi köpte i Tyskland och den blev ett år försenad. Det visade sig, vi hade beställt en kolstålstank med rostfri belägg, men när vi kom, den kom försinkad ett år. Ja, det var inte sink alltså. Just det. Men det var ett bra skämt på den tiden, men alla var ju inte lika muntra. Nej, just det. Men vi lyckades jobba in några mål, men vi kom ändå för sent. Därför att Stalavall fick problem med turbinen. Vad är det den går på idag, O1? Det var 400 med märkeffekter. De är väl 460-någonting. De är någonting på 460. Ja. Så det fanns marginaler. Ja. Och det, vi har ju lyckats klämma ut mer effekt ur de andra reaktorerna också. Så var det. Så att den 14 juli skrevs kontraktet då. Och det är ju typiskt. Det var ju årsdagen för Bastiljens stormning. Och vi tyckte ju att nu hade vi fan ta med stormat Bastiljen. När vi tog hem det där. Vi förvisade dem att det skulle vi nog klara. Ibland när man berättar såna här verklighetshistorier så undrar man, jaha, var sitter hjärtinfarkten? Men det underliga är att man är inte infarktbenägen på grund av att man har en hård press på sig. Det är hur man hanterar den. Alldeles rätt, alldeles rätt. Men, alltså, vi jobbar ju som att vi har ju aldrig gått i väggen eller något, vi har haft kul. Så, som ett av mina barn sa till mig en gång att du pappa, du har aldrig jobbat, du har lekt hela ditt liv. Mm. Och det var lite grann, det var inte, ja. Det finns ju studier i USA där man har tittat på Silicon Valley. Där fanns ju sådana här The Great Groups, halvstora gäng som satt i kaserner, baracker, vilket vi alltid gjort. Och hade i och för sig inte särskilt bra betalt, men var oerhört fokuserade på att klara sitt jobb och så vidare. Det var precis vad vi var. Och då är man inte, det är man, då har man hög motivation och då har man mycket stor stresstålighet. Men det var ju också... Vi jobbade ju mer övertid än vi jobbade normaltid. Ja. Men det var ju naturligtvis också mycket det att vi var unga killar. Jag var nästan bara killar, var någon tjej mer. Ja, det var... Jo, även det förstås. Ja. Men i alla fall. Men det var ju inte någon gamla CIA-ingenjörer som kom och klappade in på axeln och säger så har vi gjort i 100 år så ska vi fortsätta att göra. Utan allting var nytt. Alltså det var ingen som... Allting skulle provas. Så det var ju det som var så Det var egentligen motivet varför jag gick in på kärnkraft. Jag hade ju varit ingenjörselev ett år, 52-53. Och provat på olika och under KTH-tiden. Jag hade varit elev i 2 år på 8 olika. Jag tänkte, kärnkraft, det är ny mark att plöja. Det är det intressanta för en ingenjör. En ingenjör lever ju på problem. När man inte har något problem, då blir man ju arbetslös. Ja, det är enkelt. Alltså ska man leta sig till ett område där det bara är problem. Det tycker jag var en bra slutreplik på det avsnittet. Redan är alltså ett politiskt avsnitt och teknikerna följde ju detta. Inte på distans, det gick rätt in i hjärtat, men ändå utan att kunna omsätta det i rationella formler. Det är väl det minsta man kan säga. Vad upplevde ni Harrisburg? Hur upplevde ni Harrisburg som sådan och hur tog ni som tekniker konsekvenserna? Så fort vi fick höra om detta så satte vi igång en internutredning
för att se hur påverkar detta våra reaktorer, och vi kom ju fram till att i en kokare kan inte detta inträffa. Dessutom att Harrisburg var en reaktor som var felkonstruerad till skillnad från de andra firmornas, det var B&W just det här. Man hade helt enkelt generatorn fel, ånggeneratorn var lågt istället för högt. När det då, om man ligger högt, då rinner vattnet in i reaktorn till härden. När det ligger lågt, då rinner det bara ut och härden blir torr. Det var ju ett stort mekaniskt och mänskligt felhandlande. Men reaktorn klarade sig själv. Jag har själv sett när man har borrat ur kärnor genom reaktortanken. Man smälte ju ner ungefär en tredjedel av härden, men ingenting kom ut utav detta. Jag brände aldrig igenom reaktortanken. Sen var det dåligt med information ända från toppen och från NRC, så man skrämde upp folk. Det kom inte ut någon aktivitet i omgivningen. Man hade aldrig kunnat uppmäta några skador annat än psykosociala historier, att folk blir oroliga och så vidare. Men det var ju tyvärr på grund av felhandlande från myndigheterna. Ja. Inte en människa blev skadad. Nej. Det är ju verkligen väsentligt. För i motsats till Tjernobyl. Mm. Men det var just att det var den västerländska konstruktionen med ett inneslutning i reaktor så allting stannade innanför. Men haveriet var ju stort. Hur upplevde ni då Tjernobyl? Ja. Det är ju en helt annan historia. Då ska jag börja med 1976, 10 år före Tjernobyl, hade vi en rysk delegation, 10 man hög, som på besök. Och jag var värd för dem då. Jag presenterade då vår BVR 75 som var efter O3. Och så frågade så där lite insinuant, varför har inte ni reaktorinneslutning och varför har ni inte så här fyrdubblade system som vi har? Då skruvade han på oss och så tittade han på delegationsledaren som var säkerhetsmannen och förmodligen också politrucken. Och så säger han då, direkt fritt översatt, ni ingenjörer i väst måste inse att i en nation där man har förlorat 22 miljoner i senaste kriget har man en annan syn på personsäkerhet. Fritt översatt till svenska, det ger man fan i. Och det var ju vad man har gjort i Sovjetväldet. Folk hade inget värde. Det var bara systemet, partiet. Nu har man däremot infört västerländska grejer. Men så kommer ju också RBMK-arna att fasas ut så småningom. Jag tror att det som ni där säger, det är väldigt viktigt som referens till den debatt som har varit i olika länder, men speciellt då i Sverige om kärnkraftens framtid. Min uppfattning är att det svenska folket har haft en pragmatisk inställning till detta, och det visar ju SIFO-undersökningarna som under alla dessa kvartal hela tiden har visat att svensken säger fortsätt, vi vill använda kärnkraften så länge det inte finns ett alternativ som konkurrerar ut den. Det är fortfarande pengarna som är det viktigaste eftersom man upplever säkerheten som säkrad. Jaha, Knut. Nu har vi alltså pratat om Harrisburg, vi har pratat om Tjernobyl, och då har vi egentligen kommit till rubriken som du kallar den stora oredan, nämligen då
den svenska politiken gick in i kärnkraften. Och vi talar om Fälldin Palme. Vi talar om flera olika led i kärnkraftpolitiken. Det som jag är mest intresserad av och som du följde på nära håll, det är ju laddningen av de 12 reaktorerna i Sverige. Men hur ser du den politiska scenen och den stora oredan? Ja, det började ju direkt när borgarna vann valet 76, det vill säga Palme och sossarna förlorade. Och sen skulle man ju bilda regering då mellan de tre partierna. Och Centern hade ju direkt sagt innan att de skulle stoppa kärnkraften. Och då fanns det en reaktor, Barsebäck 2, som var klar att ladda, stod klar för att ladda. Och de, Folkpartiet sa ju direkt att de kommer inte att godkänna att den inte får laddas, då går de inte med i regeringen. Och det här blev ju massa bråk och sen fick ju Centern inte någon medhåll från Moderaterna heller. Så småningom så blev ju Fälldin tvungen att släppa fram Barsebäck. Och det fick han ju då en direkt en svekdebatt. För han hade ju sagt att ingen taburett var så bra så att han skulle släppa fram någon reaktor. Men det gick inte. Och det var en gummiparagraf där i den villkorslag som sen kom som skulle sätta stopp för allting. De andra reaktorerna som var längre fram, då skulle de ha både ett upparbetningsavtal och eller ett lösning av avfallsfrågan. Och då kontrade kraftindustrin genom att bilda SKB, Svensk kärnbränslehantering. Och de startade då ett forskningsprogram. Så inom ett år hade de fram en lösning som hette KBS-1. Och då, det godkändes då utav SKI och därmed även var det ju godkänt tekniskt och säkerhetsmässigt. Och då blev det ju så att det ledde ju då till att Fälldin-regeringen föll, för de kunde inte, hade inte mage ork att svika en gång till. Så de släppte det där då. Fälldin-regeringen föll och Ullsten bildade då en ny regering, ja, och godkände det. Laddningen. Och dagen efter de hade godkänt laddningen så inträffade Harrisburg. Och då gjorde Palme en kovändning för att få bort kärnkraften ur den kommande valdebatten och säga att nu ska vi ha ett folkomröstning, vilket han hade nekat till i ett antal år. Jaha, det kom på så vis. Ja, just det. Det var den klassiska dagen i april. Men sen blev det ju folkomröstning och 1960 så blev ju att ja-rösterna vann med 58 mot 39. 37 var det. Det spelar ingen roll, de vann. Och sen uttolkade riksdagen 1981 att man skulle bygga vidare på 12-reaktorsprogrammet. Och samtidigt så skulle man ha en avveckling, alltså den sista reaktorn skulle vara stängt 2010, och vi hade den fullkomligt unika sitsen i världen att vi började ett avvecklingsprogram med att bygga 6 reaktorer till. Ja. Det är fullkomligt otroligt, och det tyckte alla som jag träffade från utlandet. Vad sysslar ni egentligen med? Ja, vi sysslar med att bygga reaktorer, som svarar vi. Vad de andra gör, det vet vi inte riktigt. Nej. Det är kanske skillnaden mellan teknik och politik, ja. Men på senare tid så har ju faktiskt tekniken och politiken närmat sig. Ja. Jag kan väl också säga här att bakom oss så ser vi då bränslefabriken och den vitala delen utav vad som är efter kärnkraftens historia. Ja. Ja, man kan säga baken till politisk oreda i Sverige har väl inte funnits än på hattar och mössors tid på 1700-talet. Det är väl det mest kända historiska exemplet när det var fullständig oro. Och det var ju att det var så mycket makttank inom partierna och mellan partierna. Det fanns fraktioner både hit och där. Det finns det ju än idag, men det är inte lika öppet som då. Just i kärnkraftdebatten. Ja. Han var positiv till kärnkraft, ja, visst, men och han var kunnig. Han var fruktansvärt kunnig. Vi hade fått audiens hos Palme.
Det var ändå 1979. Och vi var en från alla företag. Det var jag från ASEA. Och sen var det en från Sydkraft, en från Atomenergi och så vidare. Och en från Vattenfall. Och en från Vattenfall. Och då så kom vi in till, klockan 4 kom jag ihåg, ska vi träffa honom. Då kom Palme. Och då så frågade vi hur lång tid vi hade. Vi hade 2 timmar på oss, sa han. Vi höll på från klockan 4 till klockan 9 på kvällen. Och då så vände han på steken. Och vi hade ju förberett. Jag skulle tala om fysiken. En skulle tala om konstruktion och så vidare. Så vidare. Vi hade det toppat. Men han vände på steken. Och sa, nu är det jag som ska prata om detta. Och så får ni rätta mig om jag har fel. Mm-hmm. Och så börjar han med klyvning av atomkärnan. Fysikaliska. Sedan hur värmen produceras gick över i vattnet, över kapseln och så vidare. Och sen kom han till konstruktionen, sen kom han till säkerhetsfilosofin och sist kom han till ekonomin. Och han pratade hela tiden. Han var kunnig alltså. Och det är inget tvekan om det. Och det sedan på en debatt som var den stora debatten mellan Fälldin och Palme i Göteborg. Så ser man på Palme, han ställde frågan till Fälldin. Men du kan väl skilja på en termisk megawatt och en elektrisk megawatt. Det är ju en faktor 3 däremellan. Ja. Och Fälldin svarar, megawatt som megawatt, det är strunt båda två. Och då ser man hur Palme faller ihop. Det går inte att argumentera. När vi kom dit så var det fullt med kameror uppställda. Och det var Wilhelm som var där. Och massor av kameror som skulle fotografera oss när vi var hos Palme. Och så kommer Wilhelm som fram till mig förresten. Och ställde frågan, varför är ni emot kärnkraft? Ja men herregud, så är vi ju för kärnkraft. Ja men sa han, är ni för kärnkraft? Ja visst. Ja men då blir det inget inslag här då. Och så sa han till, montera ner alla kameror vi sticker. Och detta berättade jag för Palme när han kom. Och så sa Palme, är du förvånad? Ja, det är jag verkligen, sa. Jaha, nu har vi alltså lämnat soffan och gett oss ut i verkligheten, det vill säga på bränslefabriken. Och ändå så är ämnet politiken och politikerna i den tekniska verkligheten. Birgitta Dahl var ju stod ju bakom det så kallade tankeförbudet och arbetade mycket på begränsningen utav kärnkraften tidsmässigt. Men Erland, du hade henne som besökare här i hjärtat av produktionen, nämligen på bränslefabriken. Kan du berätta någonting om hur det gick till och avlöpte? Man kan säga det generellt att det tyngsta fick jag inom kärnkraftjobbet, det var politikernas dubbeltalare. Därför jag hörde Birgitta Dahl säga i TV att vi ska inte exportera kärnkraftkunnande, vi ska inte exportera bränsle, vi ska inte bygga, hjälpa andra länder med kärnkraft. Vi ska avveckla. Någon tid därefter ringer telefonen här och då var det en av hennes sekreterare som berättade att hon hade aldrig sett en bränslefabrik och frågade om hon fick komma och besöka bränslefabriken. Och jag sa att hon naturligtvis var mycket välkommen. Hon kom, vi vandrade här igenom och gick igenom det ena. Sen satt vi och drack kaffe efteråt. Och så tänkte jag, nu får jag hugga i med någonting. Så sa jag till henne, det ska jag säga dig, att vi jobbar hårt på export av bränsle. Och vi väntar på vår första exportorder. Om kanske 2 månader. Vi fick den också. Det var till Brunsbüttel i Tyskland. Jaha. Då säger Birgitta Dahl, det är bra, då ökar Sveriges exportinkomster. Då tänkte jag, då får jag ta till någonting som är ännu värre. Ja. Så jag sa åt henne att dessutom kan jag tala om för det att styrelsen har beviljat ett anslag på åtskilliga miljoner kronor för att bygga ut verkstaden här. Då säger hon, det visar att ni är en livskraftig industri. Då höll jag på att svimma. Ja, det är dubbeltalan, ja. Och det var jobbigt. Ja. Det är ju alltid lite konstigt när man arbetar i en miljö som är inte bara tekniskt begränsad men även politiskt. Men det har kärnkraften fått göra och det, man kanske kan säga att i
i många fall så har det gjort att man har varit väldigt alert på motiven och motiveringen. Därmed så är det här avsnittet avslutat. Ni har alltså varit med om att starta, konstruera och starta de svenska kärnkraftverken. Men ni har också haft stora planer på vidareutveckling av det system som man där fick bekräftelse på att man behärskade. Ni hade ett par konstruktioner som gick ut internationellt och marknadsfördes. Kan ni beskriva Secure och Pius? Man kan säga att Secure är en vattenvärmare. Det är alltså en värmeverksreaktor. Och den är då utformad så att den är självavstängande. Det vill säga vid en driftstörning som når över en viss gräns så stänger den av sig själv. Man utnyttjar alltså fysikens lagar i det avseendet. Man behöver inga aktiva komponenter. Inga elsystem för att få det att fungera och stänga av den. Sen har man ju för att kyla bort resteffekter, men det kan man då ta eftersom det är en liten reaktor så den kyler av sig själv så att säga. Det är ungefär samma princip som det här sydafrikanska projektet med gaskylda reaktorer. Den är så liten så den kyler av sig. Ungefär som en liten fågel fryser lätt ihjäl därför att dess volym i förhållande till sin yta är så gynnsam. Medan en stor fågel, den klarar sig i samma för att frysa ihjäl. Så liten är farlig på det sättet. Men inte för en reaktor, den klarar sig då. Hur nära var ni att sälja Secure? Ja, vi hade offererat till Finland. Det skulle byggas ute i Vanda. Och de behövde det. Men det politiska modet svek dem. Och så byggde de en koleldad anläggning sedan istället. Vilket de nu naturligtvis ångrar i dagsläget. Ja, men sen är det ju så att man ska ju ha byggt på hemmaplan. Att, vi hade ju aldrig kunnat exportera TVO om inte vi hade gjort O1 i Sverige. Att man måste ju ha på hemmamarknaden med förtroendet. Och det hade vi inte. Vi fick inte bygga Secure, vi fick inte bygga PIS, vi fick inte bygga en provanläggning för detta. Och där låg hindret med Tjernobyl. Framförallt Tjernobyl. Vi hade redan 69 hade vi tagit fram en annan fiffig lösning, om man får uttrycka sig så. Och det var att det var Stockholms energiverk
som funderade på en reaktor för fjärrvärme i Stockholm och även för el. Och vi sa, vi tar Oscar 2-designen, finns ju färdig. Och så stoppar vi ner den i berget där. Och vi kan till och med göra med betongtank och vi kan göra med stöd mot berget så vi klarar till och med ett tankbrott. Och sen sätter vi, man får långa gångar som man tunnlar. Då fyller vi dem med sprängsten. Så fångar vi upp alla aerosoler vid en eventuell haveri. Och det kommer bara ut ädelgaser som inte ger någon skada på omgivningen. Det resulterade att det blev en särskild utredning, statens offentliga utredningar, som heter närförläggning. Och de konstaterade att det går visst att bygga, men de överlåter beslutet till politiker. Och det blev och naturligtvis då fastnade i utredning, rann ut i utredningssanden så att säga. Det blev inget beslut. Ja, detta är alltså slutet på ABB Atom. Det vet vi. Att det skulle komma tillbaka som det är nu är mycket osannolikt. Men hur är det med kärnkraftens framtid? Vi ser alltså att Tyskland fortfarande anser att de ska sluta. Vi ser att Frankrike hela tiden kör på. Vi ser att USA kommer igen och finnarna gör kärnkraft åt svenskarna, eller? Jag hörde nu för veckan, att för en vecka sedan hade Georgia Power i USA kontrakterat utav Westinghouse 2 stycken reaktorer som deras barnen ska i marken nu. Och sedan har för en option på 4 stycken. Samtidigt har Westinghouse fått 4 reaktorer till Kina. Så att nu finns det en marknad alltså. Om man ser till Europa, EU, så här är EUs gröna bok från mars 2006. Den säger att energibehovet väntas stiga med 15% till 2030. Elförbruken med 45% till samma tid. Och efterfrågan på naturgas med 70%. Och här förstår man ju att den här Östersjöledningen, den behöver EU. Så vad vi än säger i Sverige kommer den att komma till stånd. Därför att det är sånt tryck. Och EU är nu världens största importör av energi. Man importerar 50% idag. Och det väntas stiga till 70% 2030. Och dessutom, förra året i oktober, då röstade parlamentet EU på ett papper som säger att, och det var med stor majoritet, över 70% röstar för detta papper. Och det säger att kärnkraft är för EU oundgängligen nödvändigt om man ska klara sitt energibehov och lika oundgängligt nödvändigt om man ska klara miljöbehoven här, miljöåtagandena av CO2-utsläpp. Eftersom det här är ju en CO2-neutral i praktiken. Vi kan väl göra slutsatsen då att runt bordet eller inför de här dokumentationskamerorna så är framtiden för kärnkraft är hoppfull men också förväntansfull. Man förväntar sig att kärnkraften ska klart bidra till en god energibalans och en rimlig klimatbelastning. Jag har kollat upp vad IEA, den internationella energi authorityn, har tittat på, World Energy Outlook. Det är så här, världsläget 2007, de gör det förnyad nu 2008. Och då säger de att världen möter en framtid av fossil energi fram till 2030. Det är bara det, man kan inte se någonting så att säga med säkerhet bortanför det. Och då ökar primärenergi med 55%. Därför att det ökar ju så mycket folk också under tiden. Så man måste inse det. Och utav den ökningen så är 47% är Kina och Indien. Men de är ju halva världens befolkning. Och de ligger ju lågt och vill upp. Och fossil energi, den täcker nu 80%. Och 84% av den här ökningen kommer att bli fossil energi.
kol, olja, gas. Och då är det mest kol och gas, mindre olja. Man försöker ju krympa på olja. Och elkraften kommer att öka till det dubbla mot nuvarande. Men däremot så säger de att de förnyelsebara nu, vatten och vind och sol, det är inget som har någon substantiell betydelse. Även vattenkraft, men det är därför att de industriländerna som har vattenkraft, de har byggt ut det. Men i Kina, där ligger vattenkraften långt bort i väster, liksom kolet. Så det är illa till. Och mitt i Afrika där det finns stora fall, där finns ingen marknad så att säga. Så det är en dyster framtid i det avseendet. Och därför så har, och det är ju det som nu slår igenom, att nu kommer kärnkraften rullande tillbaks. Med början i industriländerna. Jag tror att vi kan göra en slutreplik här och säga att kärnkraften kommer att bli så stor framöver i världen att Västerås blir en stor industri inom området bara genom att vara kärnbränsleproducent. Den verksamheten kommer att bli mycket stor och vi har en annan huvudman, nämligen inte längre Westinghouse utan Toshiba. Men fortfarande så är produktionen stor och västeråsarna världsledande. Bränslet är alltså gjort i stavar på det här sättet. De är 3,6 meter, de är ungefär 4 meter långa och på en kokvattenreaktor. Och mellan dessa strömmar vattnet. Och när kärnklyvningen sker här inne blir de här heta och värmer vattnet. Vattnet börjar koka. Sen är de här grupperade ihop i en box, som är en cirkaloidbox. Och med en fyrka, ett vatten hål i mitten och sen är det bränslet på sidan om, 4 stycken knippen i en sån här box. Och den här gjorde verkligen stor succé. Tidigare hade man saknades den här inre delen utan alltihopa var 8x8. Alltså ett 64 sådana här stavar. Men sen grupperade vi om den och gjorde denna konstruktion som kallas för Svea-konstruktionen. Där Olof Nylund gjorde ett mycket stort insats. Och neutronekonomin ökade nog kolossalt här alltså. Så utav samma bränsle så fick man ut mycket, mycket större effekt. Och det berodde på att man höjde neutronflödet genom att man vatten här. Men så ser bränslet ut. I toppen så står det ett handtag på detta sätt som man lyfter den. En sånt här bränsleknipp väger 180 kilo, 175 tror jag där. Och sen så är det ett flertal som är grupperade ihop till härden. Tekniskt sett är problemet, det är faktiskt de här spridarna som håller isär stavarna. För temperaturen blir ju väldigt hög här. Och det är cirkaloy som är kapslingsmaterial. Och då gör man spridare som är rena finmekaniken. Och därför att nu gäller det att se till att inte skräp fastnar i dessa spridare. För fastnar skräp då blir det överhettning i stavarna så de går sönder. Och det är inte så trevligt. Och därför gäller det att ha spridare som är så konstruerade att de har så litet motstånd som möjligt mot vattnet. Och det har lyckats bra med det. Sen har vi byggt en Frigg-kretsen här i Västerås där vi testar spridare och strömningstekniken bakom bränslet. Där verkligen bränslet tillverkar. Ja. Och ni såg en modell utav bränslet för kortare upplagan. Men här har vi full size. Ja. Och du kan beskriva, Anders, vad som sker här. Det är botten. Ja. Ja, precis. Det här är stavarna som vi får från kapslingstillverkning hos Sandvik. Så de kommer in här, kommer i såna här lådor. Och då är de färdigmärkta med en streck
kod, så varje stav har en unik identitet. De kontrolleras av Sandvik, så vi gör ingen mottagningskontroll av stavarna, utan vi har den uppe hos Sandvik istället. Så kommer de in här, de blir avlästa av en laserläsare här, så att vi vet att de har kommit in i produktionen. Börja med, borta på andra sidan där så ser ni en robot som stoppar i bottenpluggar i stavarna, och så svetsas de med elektronstrålesvetsning. Väldigt, väldigt bra svets. Lite komplicerad och lite dyrare än andra, men mycket, mycket bra. Vi har aldrig under alla år någonsin haft problem med svetsningen utav stavarna. Så den är väldigt tillförlitlig. Men då kan jag passa på att ställa frågan till dig. De här går sedan in i reaktorn och vi har det pluggat på bakens sida. Har ni haft mycket bränsleskador? Nej. I reaktorer? Det har vi inte. Vi har varit väldigt, väldigt skonade på senare år. Vi har haft vissa bränsleskador, men på en mycket låg nivå, lägre än våra konkurrenter. Egentligen den enda skadeorsaken som finns kvar, det är nötning från främmande föremål. Små skräpbitar som kan komma in i reaktorerna, små bitar utav vajrar eller trådar som fastnar och som sen vibrerar och nöter hål på kapslingen. Det är den enda kvarvarande skadeorsaken som vi har. Okej. Här är det bottensvetsen som görs och pluggar. Här görs bottensvetsen, sen går stavarna vidare till en annan station där man laddar i de här kutsarna. Så kutsarna laddas i rören, sen sätter vi en toppplugg. Så svetsas den. Så finns det fortfarande ett litet fyllhål kvar som genom det då så kan vi värma stavarna och torka dem, få ur all eventuell fukt som kan finnas. Sen pumpar vi vakuum, fyller med helium till ett övertryck inne i stavarna och så svetsar vi igen det här fyllhålet. Och sen efter det så är det en lång kontrollapparat där vi kontrollerar svetsarnas kvalitet. Vi kör stavarna genom en skanner för att verkligen kontrollera att vi har rätt uran i de här stavarna. Och så småningom så går de sen då till en montagestation där vi sätter ihop de här stavarna i färdiga bränsleknippen som sen levereras ut till kunderna. Ja, just det. Så sitter de i reaktorn i 5-6 år sen efter de väl har laddats in i en reaktor. Men de kör i Sverige, kör man fortfarande bränslebyte en gång om året? Kör inte i 2-årscykler? Nej, inte i Sverige. I Sverige så kör man fortfarande en gång om året. I andra länder, speciellt i USA, där kör man 2-årscykler istället. Man försöker minska ner den totala tiden för en revision så mycket som möjligt. Och då försöker man köra så länge som möjligt när man väl har kommit upp i drift. Och sen så tar man en revision vartannat år istället. Montagesidan för PVR-bränsle. Bakom oss här har vi den första delen där vi gör skelett, som vi kallar det för PVR-patroner. Sen drar man in stavar med bränsle i de här skeletten och det görs en station bakom mig här. Så småningom så lastar vi de här färdiga patronerna i transportbehållare som vi har bakom oss här. Kärnkraftshistorien, både jag har mitt hjärta, det var här jag ju höll på väldigt mycket. Och det har ju hänt en del, det är 17 år sedan jag lämnat det. Och vad man framförallt, vad jag först reagerade mot på parkeringsplatsen. På min tid fanns det plats för 10-20 bilar. Nu har ni hundratals bilar och brist på parkering. Men vi hade brist på cykelställ. Okej. Okay. Ja. I alla fall, men låt oss titta nu på det här. Det har ju hänt åtskilligt sedan dess. Ja, det har det gjort. Och jag har sett uppgifter om att ni har höjt. På min tid garanterar vi 27 000 megawattdagar per ton. Men vad är det för utbränning ni garanterar idag på det bränsle som ni levererar? Normalt sett garanterar vi 60 000 megawattdygn per ton, eller till och med över det. Men du, det innebär ju de facto att det aktiva avfallet som ska hanteras senare reduceras från 60 till 27. Ja, det stämmer. Det blir fler megawattdygn för varje kilo, så att det blir mindre utbränt bränsle. Betydligt mindre utbränt. Betydligt mindre, ja. Det är ju en väsentlig sak. Mm.
Och ni hade också, men hur har ni åstadkommit de här förändringarna? Det är mer komplicerad. Själva höjningen utbränning, ja. Tänker du på? Ja, det är en utveckling som har pågått under lång tid. Den pågick ju på din tid, Erland, och den har fortsatt efter det. Det handlar väldigt mycket om materialutveckling, kapslingsmaterial som har blivit bättre. Själva bränsledesignerna i sig har blivit bättre. Så det är en kontinuerlig utveckling helt enkelt. Du, varifrån får ni uranet? Uranet kommer hit i form av uranhexafluorid. Ja. Och varifrån kommer det egentligen? Uranet kommer ju... För det första är det inte vi som äger uranet, utan det är alltid kraftbolagen som handlar upp uranet. Och de köper ju uran från de ställen där det finns uranbrytning i världen. De stora länderna när det gäller uranbrytning är Australien till exempel och Kanada. Kanada är väldigt stort. Men det finns i Ryssland och Namibia och Sydafrika och Kazakstan. Så där handlar de upp sitt uran. Sen låter de uranet gå till en anrikare. Och anrikningsanläggningar finns det till exempel i Ryssland, i Holland och i Frankrike. Där anrikas uranet och sen så får vi hit det uranet. Men det är inte vi som bestämmer vilket uran det är eller var det anrikas, utan det är som sagt kraftbolagen och kunderna som handlar upp den tjänsten. Det är de som sköter det. Så vi hjälper ofta till med transporterna, så vi hämtar upp det här uranhexafluoridet någonstans vid någon hamn eller vid en anrikare. Och då får ni råuranet, då får ni alltså uranhexafluorid och gör urandioxid. Precis. Och sen gör ni kuttstillverkning. Ja. Och stavtillverkning. Det är stavarna, kapslingen, är det fortfarande Sandvik som står för huvudsaken av kapslingen? Ja, här hos oss så är absolut huvuddelen står för Sandvik. Men sen har Westinghouse en egen kapslingstillverkning också i Blairsville i USA. Så vi tar en del kapslingsrör där. Men mer än 90% kommer från Sandvik, 95. Och hur många man är ni nu på? Hur stor styrka har du alldeles här? Vi är ungefär 550, eller lite drygt 550 man är vi här då. Och det är rätt roligt, för det var 550 man när jag lämnade för 17 år sedan. Ja, du ser. Det är inte riktigt samma gubbar kanske, men det är lika många. Vi gjorde 200 ton, och hur många gör du? Ja, vi gör nästan 400 ton gör vi nu. Ja, det är dubbel kapacitet på lika många. Och men sen har ni då... Vad har ni licens för här? Vilken högsta anrikning som ni får hantera här? Ja, vi har licens för att hantera upp till 5 viktprocent uran-235. Så det är max vad vi kan hantera. Och sen har vi en licens på volym där vi får konvertera maximalt 600 ton urandioxid varje år. Så de två licenserna har vi. Ni gör sedan... Bränsle gör hela bränsleknippen och transporterna där. Hur transporterar det? Går det på hur transporterar ni? Vi har en frysa vatten, men den är ju borta. Ja, det är bra. Vi har speciella transportbehållare som är licensierade enligt konstens alla regler i de länder där det här ska transporteras då. Och de ser lite olika ut beroende på om det är kokarvattenbränsle eller tryckvattenbränsle. Sen så transporteras de i Europa oftast på lastbil, men kan också gå på båt också. Så att det är väl så som det transporteras. Sen måste jag fråga din henne så. Har du haft någon incident här med öppet uran med någon radioaktivitet? Nej, det har vi aldrig haft. Vi har aldrig haft några uranutsläpp eller aldrig någon kriticitet eller något sånt. Nej, just det. Och ni hanterar ju heller inte MOX-bränsle. Har ni möjlighet att göra bomber? Nej, det kan vi inte göra. Även om vi skulle vilja så kan vi inte. Då måste man ha uran-235 som är i princip rent. Och vi kan ha som sagt ingenting som är över 5 viktprocent. Eller så måste man ha plutonium. Och plutonium har vi definitivt inte här. Så det finns ingen möjlighet. Då kommer i samband med det kommer då frågan om reprocessat uran som säkert kommer i framtiden och ökar i framtiden.
Har du möjlighet att ta sådant reprocessat uran här? Rent teoretiskt så skulle vi kunna ta in det. Det är ju samma tillverkningsprocess och så. Mm. Men det är så höga halter uran 236 och uran 232 i reprocessat uran så att vi är inte intresserade av att ta in det här, för då skulle vi kontaminera våran utrustning. Vi skulle öka stråldoserna till våra anställda. Så vi har inga sådana tankar. En annan fråga också. Export. Mm. Vi började ju, vår första exportorder, det var ju till Brunsbüttel i Tyskland. Och sedan så var det då lite grann. Men ni exporterade, ja, vart exporterar du bränsle idag? Hur stor del av den tillverkningen går i Sverige och hur stor del går på export? Ja, över 80% går på export. Så en ganska liten andel av vad vi tillverkar är för svenska marknaden. Vi exporterar till i princip alla europeiska länder som har kärnkraft. Största delen går till Frankrike. Där har vi nästan hälften av vår tillverkning går till Frankrike. Men vi exporterar till Tyskland och till Schweiz och till Spanien, Belgien. Nu på senare tid så exporterar vi också till Ukraina, Sydafrika. Vissa produkter som styrstavar går till Taiwan. Och sen har vi en ganska stor andel tillverkning och ett antal stavar, speciellt gadoliniumstavar, som vi exporterar till USA för den tillverkning som sker i Colombia inom Westinghouse. Jaha, på PVR. Mm. Mm. Ja, ni gör bränsle här både för PVR och BVR. Ja. Gör ni också för ryska reaktorer? Du sa Ukraina. Ja, Ukraina är sådana, ja. VVE-reaktorer. Alltså man kan säga att det är tryckvattenreaktorer med hexagonalt bränsle. Där levererar vi nu bränsle till. Vi levererar en första leverans i år och sen kommer vi fortsätta leverera till tre av deras reaktorer. Ni gör spridarna till dem här också? Vi gör inte spridarna här, utan de får vi från Colombia, från Westinghouse i USA. De gör spridarna där och skeppar hit. Mm. Så exporten har blivit en väsentlig del. Om det är 80% som går på export så är det ju fantastiskt. Jaha. Det är faktiskt otroligt, och just Frankrike är otroligt. Det är ju fullständigt. Ja, det är. Ja, just det. Jo, vi talade om exporten till Frankrike och det var rätt roligt. Vi jobbade hårt på att komma in där, men vi hann aldrig under min tid. Men du har övertagit det. Mm. Och du har en hel del till Frankrike som du nämnde. Ja, som jag säger, nästan hälften av vi tillverkar går till Frankrike. Det är en ungefär 30% av det behovet som EDF har i Frankrike. Så ungefär var tredje glödlampa i Frankrike, de lyser därför att de har fått ett jädrigt bra kärnkraftsbränsle från Västerås. Det är de här glödlamporna som har ett lite klarare ljus än. Ja, det är bra. Ja, då slutar den här intervjun. Men jag ska bara konstatera för kameran att Anders är alltså vd för Asea-Atom, ABB, Atom, vad katten heter det nu? Det heter det Westinghouse Electric Sweden AB. Jaha, Westinghouse Electric Sweden AB. Ja, och det är Anders som är verkställande direktör för det. Fast det enda vi har gjort är att vi har gått och bytt namn, för vi har samma personnummer kvar som från starten när det var Asea-Atom. Så att, ja. Jag tänkte ställa lite grann frågan om framtiden. Alltså. Mm. Hur ser du på framtiden för bränslefabriken här i Västerås? Vi ser otroligt ljus på framtiden. Vi vet redan nu att vi kommer att få minst så här mycket som vi gör nu. Alltså upp mot 400 ton under 5 år framåt. För det har vi redan i kontrakt. Dessutom så offererar vi nu på väldigt många olika marknader där vi inte har leveranser. Så vi har framtidsplaner där vi tror att vi kommer att kunna i princip dubbla det vi har här. Så vi har lagt ett investeringsprogram där vi investerar storleksordningen 150-200 miljoner kronor per år i bränslefabriken. För att öka kapaciteten med bättre automatisering, öka kvaliteten. Överhuvudtaget kunna ta hand om de här stora volymerna som vi tror oss få framåt. Så det är drag under galoscherna. Ja, men det låter trevligt. Mm. Mycket trevligt.
Men sen en fråga då också om ekonomin, om man ser på det. Antag nu att uranpriset kommer att stiga. Mm. Vad betyder det i öre för mig som konsument och för er i öre per kilowattimme? Alltså, om vi säger att vi fördubblar priset. Uranpriset? Ja, det betyder inte så hiskeligt mycket. Utav det, kostnaderna för en kilowattimme så är totala bränslekostnaden i storleksordningen 3 öre ungefär. Och uran, själva urandelen är ungefär hälften av de 3 örena, så 1,5 öre ungefär. Så säg att uranpriset skulle fördubblas, det skulle bli en ökning då på 1,5 öre ungefär. Och det är tämligen försumbart. Ja, det, man ska vara rädd om pengarna i för sig. Så. Jo, det kan vara så. Men det är ingen stor andel. Men det är inte som om man jämför med kol eller olja och fossileldning. Där bränsledelen är den avgörande faktorn. Så fördubblas bränslet där, så fördubblas energipriset nästan. Ja, det var dit jag ville komma. Mm. Att kärnkraften är rätt okänslig för bränslekostnader. Precis.